Hej allesammans och god morgon! Klockan är nu 10.51. Det är en lördag den 8 oktober och jag tänkte göra en liten vlogg idag för att det var ett tag sedan. Och jag gillar att vlogga och ni gillar att titta på vloggar. Och det jag ska göra först är att sätta på mig på byxor. Sen ska jag gå och äta frukost. Sen ska jag ta lite outfitbilder och sen ska jag köra mig och mamma och pappa till Falun. För vi ska kolla på Williams hockeymatch. Och då tänkte jag filma lite när jag kör så det kanske blir lite kul. För jag är fortfarande väldigt nybörjare, men jag tycker det är jättekul att köra. Men först ska jag sätta på mig ett par byxor. Och jag köpte faktiskt ett par byxor igår från Gina. Ett par grå. Och jag har typ inte tyckt om grå byxor för att jag tycker det ser ut som typ uttvättade svarta jeans. Jag har haft lite svårt för det, men sen provade jag de här igår tillsammans med mina nya skor. Jag är inte rädd för... Titta bort alla veganer. Jag är inte rädd för små kryp generellt, men fan vad äcklig den där var. Jag har köpt ett par skor från Isabel Marant. Nämligen de här. Som jag vet att vissa nu kommer bara, fy fan vad fula! Och så kände jag också till typ igår. Men jag vet att de här skorna är en smaksak, så om ni inte tycker om dem så är det helt okej. Men jag tycker om dem. Och jag provade då som sagt de här skorna med de grå jeansen och jag tyckte det såg rätt bra ut. Så jag ska ha det idag, förmodligen, om det inte ser för jävligt ut idag. Sådär, och nu ska jag göra lite frukost. Nu ska jag och pappa då göra frukost. Och pappa bad om att få vara med. Jag har en lintröja på mig. En lintröja. Ja, men... Säger du till mamma att det är Linda och ja, till mig att det är Lin? Det beror lite på vem man står bredvid. Men jag ska göra avokadomackor, surprise, surprise. Det här var typ det enda brödet vi hade hemma. Frökusar. Låter inte jätteaptitligt. Har vi bråttom? Ja. Jaha, oj då. Sådär, två avokadomackor och multi. Och vad äter du då? Ägg och macka med skinka och gurka. Och pappa äter? Jordgubbsfil med... Start utan rösten för de har hon ätit upp och så en rostmacka, juice, kaffe. Jag prata med maten. Så där, här ser ni outfiten. Jag har en bombjacka från Lagerunda 57. Sen är skjortan från Ralph Lauren. Tröjan från Filippa K, byxor Gina, skor Marant. Väska Stella McCartney. Och sen matchar jag outfiten med ett skal från Richmond & Finch. Oj! Men nu är vi sena som vanligt, så vi har lite bråttom. Men vi ska försöka ta några bilder på mig först. Prioriteringar. Så där. Nu ska vi äntligen komma iväg, typ en halvtimme för sent bara. Men... vi hann ta lite bilder i alla fall, sen om de blir bra återstår att se. Det får ni se på Instagram om det kommer upp någon bild. Men mot Falun. Ja. Okej, reverse? Nej. Nej. Vi kör framåt. Ja. Så då. Kör bra boys. Om jag kommer på att jag har ju aldrig kört de här skorna förut. De har ju liksom inbyggd kylklapp. Prova bromsa en gång så du känner att det lyckas upp. Bromsa. Nej, kör. Men nu nej, kör du ju. Bromsa då. Oj, kan du ta bort den där? De stör mig. Jag kan ta bort den. Det var min kaffe. Vad var det? Vart du ska gå då? Du ska höger. Lämna företräde. Yes. Nu ska du höger här fram också. Autopilot! Ja, lätt att köra. Lätt att köra. Thank you.
Jag ska alltså höger här. Blinka höger. Svänga höger. Får radbranna. Ja, alltså det är inte riktigt rakt för det funkar. Kanon. Nu är vi framme. Matchen började för typ en minut sen, så nu ska vi springa in och kolla på hockey. Woho! Kolla vem jag träffar. Säg vad du heter då. Frida. Frida. Och du, din brorsa spelar med min brorsa. Så vi kollar på dem nu. Sådär, nu är matchen färdig och Falun vann med 7-2. Så det var kul. 8-2 till och med. Men nu ska jag köra hem. Eller först ska jag ge öl till William. Nej men sluta. Men jag ska ju det. Men sluta Lin. Ja, jag ska det. Men ja. Sen rullar vi hemåt mot Gävle igen. Du saknar dig. Hej William! Hej! Grattis till vinsten! Yes. Säg hej till YouTube! Jag gjorde det. Assistkungen! Alltså nu får du fan... Såg du att vi gjorde vågen? Ja. Vi gjorde vågen när du gjorde assist. Är det nu? Jo! Jo. Alla tre! Familj, de blev väldigt tyst på läktaren. Ja. Fan. Vi skulle tydligen till ICA Maxi först. Höger igen, på en gång. Det är helt perfekt. Det är grymt. Nu ska vi ställa oss på, du mån laddar det här, vet du. Så här ska vi stå. Nu ska jag plocka lite mycket naturgodis. Nu är jag hemma igen, klockan är faktiskt 6:30. Nu har jag för sig varit hemma i typ en timme, men hockeyn tar väldigt lång tid, längre än man tror. Vi åkte vid 11 och kom hem vid 5 typ. Men ikväll ska jag och mamma ha lite tjejkväll, lite tjejmys. För pappa åkte iväg och ska skjuta älgar. Och ni behöver inte hata på mig för att pappa väljer att göra det. För att det är inte jag som har bett han. Men vi håller i alla fall på att göra ordning lite hamburgare och pommes. Så här har vi lite tillbehör. Lite ost, lite maxdressing. Senap och ketchup. Pommes. Och så steker vi hamburgare. Och jag ska byta om till lite mysigare kläder. Jag har satt på mig tofflor och mjukisbyxor. Men jag ska ta mig skjortan också. Och sätta på mig något mysigare. Och sen ska vi bara mysa. Äta lite hamburgare. Kolla på någon film eller någonting. Och sen äta naturgodis. Så där, kolla vad gott. Nu sitter vi här och har hällt upp lite naturgodis. Och så kollar vi på David Helenius, Sveriges bästa programledare. Jag tänkte väl typ avsluta vloggen här för att vi kommer typ att hänga här i soffan resten av kvällen. Men jag har först en dagens fråga som lyder: varför har städerskor? Kan föräldrarna inte göra något? Eller du som snart är vuxen? Bara för att ni är rika och vill visa det, eller? Tack för den trevliga frågan, Olle. Nej, men det var jättemånga som reagera och störde sig på att vi hade städerskor, för det syndes i min förra vlogg. Och för det första, så bara för att vi är städerskor så betyder inte det att vi inte städar liksom själva. Vi har städerskor en gång var 14 dag i 2 timmar, och det räcker liksom inte för att vi ska inte behöva städa. Vi, eller ja, mamma mestadels städar varje dag. Men hon kanske inte skurar golven, vilket då städerskorna gör. Och det underlättar för vår familj. Så varför skulle vi inte ha det? Vad är felet med att ha det? Sen att jag är dålig på att städa, det är jag väldigt medveten om. Och det är från min kära pappa. Så jag tycker lite synd om mamma som du städade undan efter mig hela tiden. Men det mamma inte städar städerskorna helt enkelt. Och vad är för fel med det? Nu får ni ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!